Skulle titta på nästa. Om man köper 2 kilogram apelsiner och 3 kilogram vindruvor får man betala 183. Om man istället köper 1,5 kilogram apelsiner och 1 kilogram vindruvor kostar det 76 kronor. Vad kostar 1 kilo vindruvor? Okej, om vi antar att x är apelsiner och y är ju vindruvor. Druvor. Många använder istället a där och sen vi här. Det går bra också. Inga problem alls. Så, om vi skulle titta. Så 2x är därmed 3y är lika med 183. Men om det är apelsiner kan vara 5 apelsiner och 1 kilo vindruvor är lika med 76 istället. Okej. Ni kan använda substitution, men det enklaste egentligen, igen, är ju att ni multiplicerar den här med negativ 3. Så att det blir så här. 2x är därmed 3y lika med 183. Och sen får jag negativ 4,5x. Subtraherar med 3y är lika med negativ 18, 21, 228. Så att den här blir 0. Ska bara titta om det jag har tänkt rätt. 76 multiplicerar med 3. 76 multiplicerar med 3. 228 igen. Då har vi negativ 2,5x där. Är lika med negativ också här 5. Och sen har vi 45. 228. Subtraherar med 183. Och 45. Dividerar vi med 2,5 negativ. Så har vi x är lika med. Dividerar med 2,5. 18 kronor. Okej, per kilo. Per kilogram. Vår x är apelsiner, det är inte den som vi letar efter. Den som vi letar efter är för vindruvor. Så om vi tänker på den andra då, 1,5 multiplicerar med 18 och därmed y är lika med 76. Subtraherar vi med 18 plus 9, 27. Så har vi den 0, så y är lika med 9, 49 kronor per kilo.